Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. God morgon och välkomna till manskahusbil.se med Lasse och Vesna Bengtsson. MS Acker har tagit oss över nu till Tyskland och till Rostock. Efter en faktiskt en riktigt skön natt. Det var en positiv överraskning med hytten. Med fönstren. Så vi fick morgonljus. Come take my hand and walk there with me. Och åter ute på bildäck. Och titta, hem står. Då har jag. Den ser bekant ut. Den hugger vi. Och här har de verkligen kört in bilar. I rena rama Tetris där framme. Framme vid Bordorfopp. Som dock inte öppnar för 8.15 och klockan är 7.15. Men vårt favoritfik har vi här bakom. Bensinmacken här borta. Har vi fikat ett x antal gånger borta. Och här får man även stå med husbilen. Kostnadsfritt. Andra svenskar. En hel del faktiskt. Och vi står där med fyra hjul i samma ruta. Mot fikan, mot den tyska mackan. Så var han död. Det var en väldigt goda mackar, kan jag säga. Och kvar för brötchen. Kaffe till frun och en varm chokladmjölk. Det är en plåtfabrik av det, men de har inte koffeinfritt kaffe på det här stället. Så det här brukar det bli chokladmjölk. Man har toaletten, har toaletten här bak. Det är man inte myntbar i. Tallriken här borta, så man har väl gått på det. Den andra öl här. Läsk, godis, cigaretter. Motorolja. Jag ska käka lunch för 12 euro. En snits med pommes 7,50. Bra ställe. Och ett par kilometer vidare är vi åter med det stället där vi brukar stanna till. Kalle. Kalles i Rostock. Och även här kan man faktiskt stå med husbil. Står ett par stycken där. Helt ok en natt. Om man går på toaletten och vill nyttja husbilen så är det faktiskt toalett inom Kalle. Som öppnar redan 7:30. Och vill köpa skor så att det är showcenter. Och sen ska du öppna en Edeka snart också, läste jag. Tar vi lite vagn med oss. Ska inte ha så mycket, men lite dryck i alla fall. De första lagarna. Utkanten av Berlin faktiskt. Vi ska svänga av här nu och köra mot Leipzig. Klockan är 10:30 och det är redan 30 grader dessutom. Så varmt är här nere. Lite bensträckare här nu. Strax väster om Berlin. Vi ser bakom oss svarta moln och det blixtrar. Nu ska
snart kommer regnet. Ett litet, litet åskfront som ska passera här. Det är inte konstigt, för det är 31 grader ute nu. Det var en sliten gammal parkering jag fick parkera på. En gammal Esomac. Ja, innan jag ser hur det ser ut där inne tänkte jag passa på att nyttja toaletten. Ja, Oskar. Jag letar fortfarande efter toalett. Och där borta får man inte pinka i alla fall. Det är tydligt. Frågan är, vad har de gömt i toaletten? Här borta har de gömt toaletten. De slipper fylla bilens onödan. Jag blev lite grann småhungrig, så jag gick in och köpte en sån här. En kleine käsebåt. Lite vatten till det. Så står jag med någon timme till. Det är mörka vädret. Jag syns för det på väg. Det låter och det blixtras. Då kör jag vidare. Det ska bli en stopp på vägen. En kort utflykt. Så häng med, får ni se vad det blir. Och det är Lasse Stefans sjunger nu igen. Det regnar, det regnar. Och när det regnar på autobahn, så jävlar när det regnar. Åskar. Här har vi Spargel und Alemnishof Kleistoff. Det är intressant. Det är något sparris och bärcentrum. Där borta har vi en ställplats också för husbilar. Vi ställde oss faktiskt här på parkeringen. Tog oss friheten att ta parkeringen här för bussar. Lite större plats. De här parkeringarna var nere på gräs och det har regnat jättemycket. Så det såg väldigt blött och slirigt ut. Det vågar vi inte. Det är intressant att se vad det är för någonting. Sparris och bärcentrum. Där inne har de Heidelberg självplockning i skogen. Och där borta är lite djurpark med rådjur och annat. Och väldigt barnvänligt här stället. Så det är en stor lekpark här och lite tivoliaktigt också. Det kom en liten regnskur, precis som sagt. Spargelhof Kleistoff.de. Ja, lite intressanta saker de säljer också. Heidelberg förresten, det är blåbär, inte lingon. Kryddväxter, enorma sådana här. Lite hantverksgrejer. Hofrestaurang, hofladen. Och här har vi då rejäla heidelbären. Hjärtbären. Det var 15 kronor för ett kilo. Det tog också självplock. Det är en öl också. Innan att kika den. En butik. Här har vi då. Heidelbärbrot, Marval. Heidelbär. Hofkuchen. Vi är inne och kika. Det verkar mer vara kakor och bagerier, men vi får där se. Det luktar väldigt mycket sylt här inne kanske. Det luktar väldigt mycket sylt. Här har vi då någonting. Innan kikar här. Då ska det vara en matsedel här. Kleine Speichen. Salader. Hopfrischte. Oj, här tar de betalt. Jösses. 300 spänn på snitsel. Jösses. Maten kom fram snabbt. Här var det en lepkäse. Massa blåbär. Och det är grejer. Och här hade vi någon Wirtsfleisch. Och en öl från Brygget och Barres lokalt
väldigt, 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 ska vi säga, pilsnig, torr, men också syrlighet. Spännande, annorlunda. Det där, en rostersås, dressart. Intressant. Då tar jag hela på lite grann här på kött. Det smakar lite annor. Ost i alla fall och kött och lite fäffling. Helt okej. Men det där var underbart gott. Då skulle den säkra butiken här, tänkte jag. Och fläden. Vi börjar väl här. Är det Ausgang det där? Det är lite eingang här. Ja, eingang. Nu har min einkaufskorb. Då måste man ha einkaufskorb. Krigen. Så här. Vad säger jag? Eierlikör. Spritzisch. En säck om en blåbär. Egen produktion. Sparrissoppa. Det är väldigt mycket som Karls Alevningsdorf. Där var allting jordgubbar. Här är det bär i allmänhet och blåbär i synnerhet. Här är det badbomber och badskum och blåbärssmak eller doft. Och souvenirer och andra sorter. Men även då äpplar har de då. Konkurrerar med Karls. Heidelberg Seco. 6,90. Det är rätt bra pris. Och starkare som bara tror jag det. 8% tror jag. 9% tror jag. Patéer och pastejer. Ja, ja. Zwiebelleberwurst låter väldigt gott. Schweinefleischleberwurst. Och lite schmalz. Och lite bratwurst. Nu ska vi pröva någonting här. Här har vi en zwiebelleberwurst man ska prova nu. Och lite bit bröd sådär. Då tar vi lite här, moms på det. Sådan. Då tar vi in den här gula biten i munnen. Munnen sitter här. Underbart. Så köttigt är det. Leverkorv kan man tyska. Det var det. Nu kör vi vidare. Då får vi visa. Heidelbergbier har de också. Och himmelbergbier. Och ärtbergbier. Och kartoffelbier. Ja. Och spargelbier. Man. Det är de här priserna. Här ska man kanske pröva. Jag kan inte låta bli. Det blir en potatisöl och en heidelbergöl, alltså blåbärsöl. Det gick på 2,90, så 33 spänn typ, 34 kronor, helt ok. Spännande. Vi prövas där hemma när man kom hem 3 veckor. Och Thomas, vi prövas, eller hur? Det är grannen Thomas. Jag brukar köpa lite spännande öl med hem från Tyskland, för han jag delar på. Ja, nu ska vi köra vidare mot Leipzig. Häng på! Och den här dagen är inte slut än. Vi ska köra vidare nu ner till Leipzig. Så i nästa film är vi framme i Leipzig. Och tack för att du kollade den här filmen. Adjö!